Alla organismer behöver byta gaser med omgivningen. För de allra flesta organismerna är syrgas och koldioxid de viktigaste gaserna. I den här videogenomgången tar vi och tittar närmare på hur gasutbytet, alltså andningen, ser ut hos olika djur. Till exempel en sån här. Kan du se vad det är? Jag återkommer till det i slutet av videon. I alla fall, vi ska börja med att titta på direkt gasutbyte i en encellig organism. Så vi tar och ritar upp en klassisk encellig organism med cellmembran, cellkärna, endoplasmatiskt nätverk med ribosomer och sen mitokondrier. Den är extra viktig just nu, så vi skriver också vad det är här. I mitokondrien sker ju cellandningen och förhoppningsvis kommer du ihåg att det är glukos, alltså C6H12O6, som förbränns med hjälp av syrgas och bildar koldioxid och vatten samtidigt som det frigörs energi. Det viktigaste här är att komma ihåg att det förbrukas en massa syre inne i cellen samtidigt som det bildas en massa koldioxid. Det betyder att koncentrationen syre inuti cellen blir betydligt lägre än vad den är utanför. Och som du kommer ihåg rör sig ämnen från ett område med hög koncentration till ett område med låg koncentration. Och det betyder att syrgas diffunderar in i cellen på det här viset. Samtidigt bildas det som sagt en massa koldioxid inne i cellen. Utanför cellen är koldioxidhalten istället relativt låg. Det gör att koldioxiden diffunderar längs sin koncentrationsgradient ut ur cellen på det här sättet. Det här kallas för direkt gasutbyte därför att gasutbytet sker direkt mellan luften eller miljön utanför organismen och den cell där syret förbrukas. Hos fiskar är gasutbytet istället indirekt. Det betyder att först tar blodet upp syre från vattnet och sen tar fiskens celler upp syre från blodet. Fisken tar upp syre ur vattnet ur gälarna som sitter bakom gällocket. Du kan se det på den här bilden. När fisken gapar tar den in vatten i munnen och när den sedan stänger munnen igen så pressar den vattnet bakåt genom gälarna som tar upp syret. Här är en teckning av en lax och gälbågar som finns i laxens gälar. Och här kan du se hur det ser ut i stark förstoring. Syrerikt blod kommer in här och flödar åt det här hållet. Syrerikt vatten kommer in här och flödar istället åt det här hållet. Det här kallas för motströmningsprincipen och den gör att blodet syresätts så effektivt som möjligt. Vi skriver i alla fall så här att fisken pumpar vatten genom gälarna. Kapillärerna i gälarna tar upp syre samtidigt som de avger koldioxid. När blodet har kommit ut i resten av kroppen avger det syre till cellerna som förbrukar det. Och istället tar blodet upp koldioxiden som bildas i cellandningen. Och det sker på precis samma sätt som i gasutbytet med den encelliga organismen som jag visade nyss. Motströmningsprincipen ska vi i alla fall ta och gå igenom lite grundligare så att du förstår vad det är som händer. Här ritar vi upp lite vatten och lite blod som flyter åt samma håll, alltså medströmning. I början här till vänster är vattnet maximalt mättat med syre, alltså 100%. Blodet som kommer här har inget syre alls i sig och halten är alltså 0%. Men kommer du ihåg nu att ett ämne rör sig längs sin koncentrationsgradient från ett område med hög koncentration till ett område med låg koncentration. Här diffunderar alltså syret över från vattnet till blodet. Låt oss då säga att här borta har syrehalten i vattnet sjunkit till ungefär 75%. Då har kanske syrehalten i blodet samtidigt stigit till 25%. Skillnaden i syrekoncentration är fortfarande ganska stor, men inte riktigt lika stor som den var tidigare. Så här diffunderar det fortfarande över ganska mycket syre till blodet. Så här. Men ännu längre ner i banan så har vattnets syrehalt sjunkit till 50%. Samtidigt stiger blodets syrehalt till 50% det med. Och då är det ingen skillnad alls i koncentration och inget mer syre diffunderar över till blodet. Nu ska vi istället kika på hur det ser ut när blodet och vattnet strömmar på motsatt håll, alltså motströmningsprincipen. Här till vänster kommer vattnet in med 100% syremättnad och här till höger kommer det helt syrefattiga blodet in. Här sjunker nu vattnets syrehalt successivt ner till 10%. Men 10% är fortfarande mer än 0%, så lite syre diffunderar då över till blodet.
Allt eftersom blodet flödar åt vänster möter det mer och mer syrerikt vatten och tar upp mer och mer syre. Här i mitten är blodets syrehalt 40%, vilket fortfarande är mindre än 50%. Så därför fortsätter syret att diffundera över till blodet. Mot slutet har syrehalten i blodet nått upp till 90% mättnad, men det är fortfarande mindre än 100%, så därför fortsätter syre att diffundera över ändå. Vi kan nu skriva så här, att vid motströmning möter blodet alltid vatten med högre syrehalt, och det leder till att syresättningen blir mycket effektivare. Hos insekter är gasutbytet i stor utsträckning direkt. Det är lite svårt att se på den här bilden, men med lite fantasi så kan du se att det finns små hål längs bakkroppen på den här gräshoppan. I den här teckningen ser man dem mycket tydligare, och det är genom de hålen som gräshoppan andas faktiskt. Öppningarna leder in till ett rörsystem av så kallade trakéer som för luft till insektens olika delar. Och då skriver vi så här, att det är öppningar i framförallt bakkroppen som leder in till trakéerna. Trakéerna förgrenar sig till mindre och mindre rör. Och insidan av trakéerna är täckta av fuktiga epitelceller. Och i de tunnaste trakéerna kan gasutbytet ske direkt mellan luften och insektens kroppsceller. Ibland kan man se hur insekter pumpar med bakkroppen. Och det är faktiskt som att de andas eftersom pumpningen hjälper till att tömma och fylla trakéerna med luft. Amfibier, som till exempel här en vanlig groda, har visserligen lungor, men de har också ytterligare ett sätt att andas på. Det kallas för hudandning, och det är helt enkelt så att det finns en massa tunna blodkärl i den fuktiga huden på grodans rygg. Och genom dem så kan ett gasutbyte ske. Vi skriver så här, att amfibier, till exempel grodor, har tunn fuktig hud på ryggen. Kapillärer nära ytan kan då utbyta gaser, alltså syrgas och koldioxid, med det omgivande vattnet eller luften. Fåglarnas andning är också spännande och ganska speciell. Det är ju så här att det är mycket energikrävande att flyga. Därför behövs det en massa syre. Fågelns lungor är speciellt uppbyggda med luftsäckar framför och bakom dem. Och med hjälp av dem så enkelriktas luftflödet i lungorna. På det sättet utnyttjar fågeln motströmningsprincipen för att syresätta sitt blod maximalt. Låter det krångligt? Var lugn, jag ska visa lite bilder som hjälper dig att förstå. I den här förenklade bilden visas bara de främre och de bakre luftsäckarna, även om de flesta fåglar har fler. Vid inandningen så expanderar både de främre och de bakre luftsäckarna. Den främre luftsäcken drar ut den luft som redan finns i lungan här, medan den bakre drar in luft via luftstrupen. Vid utandning så trycks luften från den bakre luftsäcken in i lungan och från den främre ut genom luftstrupen. Inne i lungan förgrenar sig luftrören i mindre och mindre så kallade parabronker. De är tätt omslutna av kapillärer och det är där som gasutbytet sker. Hela tiden färdas luften åt ett och samma håll genom lungan, det vill säga från de bakre luftsäckarna till de främre. Och eftersom luften hela tiden strömmar åt samma håll kan blodet strömma åt motsatta hållet och syresättas mycket mer effektivt än vad till exempel vi människor gör i våra lungor. Sist nu, vad är det här för djur? Ja, om jag fyller i så här så ser du kanske att det är mulen på en häst.